Rebell för mig är ju någon som går sin egna väg. Att vara sig själv fullt ut, det betyder att inte kompromissa, göra sig till, förställa sig själv för någon annan. Vi är den bästa versionen av oss själva genom att faktiskt bara vara det. Jag försöker vara ödmjuk och respektera att andra är olika och att jag också får vara det, liksom att jag kräver samma respekt i gengäld. För mig så är skapande frihet och det finns så många dimensioner till vad skapande innebär. Det är liksom skapande av sig själv, vem man vill vara, men också vilket liv man vill leva. Be a rebel, claim your space.